Våra utbildningar är gjorda så att man då ska kunna läsa steg för steg. Men det är också gjorda så att man ska kunna läsa allt på i en enda liksom då, sträcka. Tre steg. Som jag nämnt nu, det första steget går ut på att man ska bli en duktig massör och kunna ta emot människor då, mera för friskvårdande massage. Friskvårdsmassör kallar vi det för. Steg två, det är nästa steg. Och det är ett steg som går ut på att man blir mer kunnig på varje specifik muskel i kroppen. Vi har ett stort antal muskler och när människor får problem i musklerna så måste man också veta de här musklernas anatomi mer grundläggande. Man måste veta deras funktion och man måste också veta vad det är för typ av problem som blir i varje muskel. Så på den här kursen så intresserar vi oss då mycket mer för musklerna. Och det är en ganska tuff kurs. Man ska veta att här får man då plugga ordentligt. Så det här ligger också till grund för då den kunskap som ska leda till att vi kan ta emot patienter med smärtproblem, med rörelseinskränkningar, då, i alla åldrar egentligen. Och de här 7 veckorna som den här kursen då tar kommer att innehålla, precis på samma sätt som den första kursen friskvårdsmassör, då, en blandning av anatomi, av praktisk massage, med muskeltöjningar. Man kommer att plugga mycket upp något som kallas för triggerpunkter. Varje enskild muskel har sina, kan man säga, känsliga ställen. De som råkar mest illa ut. Så det här blir då en kurs som man fördjupar sig i kunskapen om musklerna.